här. Ja, men hej. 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 Hej Kerstin. Här är din bunker. Vad grejer du har här. Det bara ligger bilder överallt. Ja, just det. Det är mina skisser. Jag håller på väldigt mycket med skisser. Jag vill komma in i det klassiska måleriet igen. Och då är det modellen som alltid finns närvarande. Du har själv. Ja. Så att, ja. Så men du målar väldigt många, alltså du målar varje dag. Ju kanske. Mer man målar, och de här går ju fort som tusingen, det gör de. Men somliga håller jag ju på och ändrar, så att den här till exempel, den har, finns i många versioner här inne under. Och här är det ännu mer sådana här skiss som jag försöker göra hela tiden. Det är så otroligt lärorikt. Att hålla på och skissa av. Men man känner väldigt mycket sinnesstämning i de här. Ja, just det. Ja, det är ju, det är, vad kul att du säger det. Jo, det, jag tror alltså att man får på något sätt berätta ganska mycket om sig själv och hur man, vad man tänker på. På något sätt så kommer det med. Det är både akrylfärg och tempera som du jobbar med. Ja, det är det ju. Men just nu är det akryl faktiskt. Här är ett litet annat uttryck. Ja, det här höll jag just på med, kan man säga, mer förra året i våras. Då höll jag på väldigt intensivt med screen och collage och teckning. Och lekte och kollade om det gick att gifta ihop faktiskt. Men det är så väldigt mycket berättelser. Ja, det här är ju mer en sagovärld. Ja, men berätta, du sa att hjärtat låg hos äggoljetempra. Ja, just det. Hur ser du skillnaden och hur känns skillnaden när du målar jämfört med akrylen? Äggoljetempra är det är dels är en annan teknik helt enkelt. Man får jobba mer liggandes. Det är en färg som flyter på ett helt annat sätt. Det blir en annan lyster i duken. Den är ju mera mjuk och som en sammetslen yta. Och man jobbar gärna i tunna, tunna laseringar. Men du, nu är filmen slut. Tack för att du ville titta på den här filmen. Hej då!